Ja, Magnus som sagt heter jag och jobbar på Riksantikvarieämbetet som runolog eller runforskare som man lite enklare kan säga det. Och nu står jag och skymmer, jag kanske ska stå här borta, sen skymmer bilden. Jag ska prata lite grann om de här Hassela-runorna och också lite grann om andra runor. Och Anna har lovat att hjälpa mig att klicka fram bilderna. Så att jag tänkte att vi kan börja med den allra första bilden. Och min fråga här till allihopa, vem är det här? Är det någon som känner, Lars får inte svara. Eller, om ingen annan kan, någon som har något förslag? Ja, Johan Bureus var det någon som visste. Vi kan klicka igen. Johan Bure eller Johannes Bureus som han hette. Och den här mannen, han hade exakt samma jobb som Lars har. Han var nämligen den första personen också som hade det jobbet. Och det fick han redan för 400 år sedan. Tänk dig ett yrke som är så gammalt och som fortfarande finns kvar. Och Johannes Bureus, han var intresserad av mängder med saker. Men en av de saker som han var särskilt intresserad av var runor. Han började utforska de här runorna redan på 1500-talet, i slutet av 1500-talet. Alltså ungefär, det är ju det århundrade man börjar bosätta sig på allvar här i Hassela har jag förstått. Det är på 1500-talet. Kanske finns lite tidigare också. Men då började han forska om runor. Och år 1600 så reste han upp och gjorde en lång resa på över ett år upp i Norrland. Och en av de ställen han kom till var nästa. Hit till Forsa kyrka. Och där på kyrkdörren satt det en stor järnring som var full med runor på båda sidor. Den är så här stor. Och den här ritade han av. Så där, han var väldigt bra på att teckna. Det var man tvungen att vara om man skulle ägna sig åt det här på 1600-talet. Då måste man kunna rita. Och han lyckades tyda en hel del av de här runorna. Men det fanns med några runor på den här ringen som han faktiskt inte förstod. För de kände han inte igen. Det var inte samma typ som fanns nere i Uppland som han kom ifrån. Sen reste han vidare i Hälsingland och kom hit till Helsingtuna kyrka. Och där känner jag igen stenen från TV. Det var den som vikingen kom fram bakom. Han stod vid den här stenen. Och även den här stenen ritade Bureus av. Väldigt bra. Fantastiskt bra. Men på den här stenen så var det ännu konstigare runor än på Forsaringen. Om vi tar nästa. Det ser ut så här. Det är bara som små streck och bågar åt alla möjliga håll. Och det här kunde inte Bureus tolka. Men han ritar väldigt noggrant av de här runorna. De finns på 5 stenar i Hälsingland. Han ritade av allihopa. Men han kunde inte begripa var det stod. Det var istället den här mannen. Och vem är det? Ser det ut som någon ni känner igen? Va? Ja. Du känner igen honom? Ja. Vem tror du det är? Magnus. Magnus, det är det. Det är Magnus. Vilka nästa? Det är Magnus Celsius. Och Magnus Celsius, han var matematiker i Uppsala. Han var på universitetet i Uppsala. Han var specialist på matematik. Och han började fundera på de här runorna. Och han funderade och funderade, gjorde tusentals försök, säger han. Och till slut så kom han faktiskt på lösningen. Så här ser de här runorna ut. Stavlösa runor kallar man dem för. Hälsingerunor också. Det han kom på är att om man lägger till ett streck. En till. Så får man ett U. Och så fortsätter man på det sättet och trycker. Så ser man att man kan få fram ett N. Man får ett A. Ett T. Man kan få till ett L, man kan få till ett R. Det är bara att lägga till de här stavarna som saknas. Och till slut så lyckades han lösa i stort sett hela det här alfabetet. Och så kunde han tyda den här, bland annat den här Helsingtuna-stenen och se att den var ristad av någon som heter Bruse Åsbjörnsson som hade ristat runorna. Så att här lyckades han tyda någonting som Bureus inte hade klarat av. Det gjorde Magnus Celsius. Men sen har vi de här runorna.
Och de har ju ingen lyckats tyda förrän ni tyder dem. Här gör ni samma insats som Magnus Celsius gjorde. Ja. Du har sett den? Den där bilden? Ja. Ni känner igen det. Det här är taket i Erskmatsgården. Och det är det här det står det här Djävulen skrivet på såna här 1800-tals svenska. Det är ju den tydningen som ni gjorde, den här fantastiska tydningen. För att jag fick reda på det här. Det var ju Anna som skickade ett mejl i januari, februari där. Och då kände jag faktiskt igen det. Visst, kände till den här inskriften. För i vårt arkiv, jag tar nästa. Ska vi se. Så ligger det här brevet. Skickat till Runverket 1982 ifrån en antikvarie som heter Carl Magnus Gagge. Ifrån Gävle. Ja, lite märkligt efternamn måste jag säga. Ja, men han heter så. Och han översände en avritning av runteckningen i stallbyggnaden i Erskmatsgården. Och sen så kan vi ta nästa. Och den ser ut så där. Och den här hade jag sett. Men jag hade inte förstått att det här var samma typer av runor som på Kensingtonstenen. Jag hade inte genomskådat den här. Och en anledning är ju att några av de här tecknen är helt annorlunda än att vara på medeltiden eller vikingatiden. Och jag tänkte, nej men det är något konstigt. Så här. Det finns mycket konstigt. Men ni visar ju att det faktiskt står någonting här. Ja, nästa. Och Kensingtonstenen, den ser ut på det här sättet. Den hittades ju 1898 i Minnesota av en svensk ättling som heter Olof Oman, eller Öman hette han innan han flyttade från Sverige. Och den här har en jättelång inskrift. Vi ser fram där. Som handlar om massa fantastiska saker. När man för över de här runorna till vanliga bokstäver så är det faktiskt inte så svårt att förstå vad det står på den här stenen. Det står om 8 göter och 22 norrmän på uppdagelsefärd från Vinland off west. Vi hade läger vid 2 skelar, vad det nu är för någonting. Kanske 7 eller kanske skär. En dags resa norr från denna sten. Vi var och fiskade en dag. Efter kom vi hem och fann 10 man röda av blod och dead. Alltså plötsligt engelska här. Och sen plötsligt kommer det lite forsvenska. Plötsligt i det här som annars ser mest ut som en blandning av svenska, norska och engelska står det Frälsi av illo. Alltså fräls oss ifrån ondo. Det som finns med i Fader vår. Och så fortsätter det. Har 10 man vid havet att se efter våra skepp. 14 dagars rise, eller resa from denna ö år 1362. Så att stenen påstår att den är från 1300-talet. Men språket är mycket, mycket senare. Det hette faktiskt inte göter på medeltiden, det hette götar. Göter är en senare form. Det finns ganska mycket här. Men framförallt är det de här skumma runorna. För de hittar man inte på medeltiden. Och tidigare så har vi nästan inte hittat dem någonstans annanstans heller än på Kensingtonstenen. Men Kensingtonstenen var ju i Sverige 2003 på Historiska museet och ställdes ut. Och sen så ställdes den också ut i Hudiksvall. Och då gjorde man en upptäckt. Ja just det, sådär. Sådär såg det inte ut förmodligen. Vi tar nästa. Just det, här har vi, just det, här har jag gått lite grann hälsa i förväg. Här har vi då stenen, här har vi Olof Oman också, han som hittade runstenen. Och man ansåg det väldigt värdefullt, det ser man ju här att det är beväpnad vakt när man visar upp den. Vi fortsätter. Jo, man hittade det här. Några skräddargeseller som heter Larsson. De på 1885 och 1883 så har de skrivit ner det här alfabetet faktiskt. Och där hittar man ett arkiv i Umeå. Och sen lite senare, för något år sedan, eller ett par år sedan, så fick jag ögonen på den här staven som finns uppe i Haverö i Medelpad på Hembygdsgården, och där det finns ett helt alfabet med det här, de här Kensington-runorna. Men de absolut finaste förekomsten, det är det här. Nämligen Djävulen i Erskmatsgården och den här inskriften där det står, vad står det här? Minns ni? Va? Hans Olofsson, ja, kan jag inte trycka.
Och det roliga är att här får vi ett namn på en person som verkligen har skrivit såna här runor. På Kensingtonstenen finns det inga namn, inte ett enda. Och det är lite konstigt, för så brukade det aldrig vara på vikingatiden och medeltiden. Det var väldigt viktigt att man skrev ut sina namn. Och sen har det ju granngården, Granhult, dykt upp fler inskrifter. Till exempel här där det står, vadå? Kolla det lite grann. För ni har ju försökt pröva mig med den här stenen, har jag förstått. Här står det, vi klickar ut det, det är svårt att se. Johan Fredrik, 1877. Och vi har den här, där det står Oscar. 1870. Och det här är jätteroligt. Här har vi namnen på de som faktiskt kunde såna här runor på 1800-talet. Och sen har jag förstått att Anna och kanske ni också forskar vidare om de här personerna och försöker ta reda på vart de tog vägen. Och det visar sig att flera av de här faktiskt åkte till USA på 1800-talet. Och att det är ju kanske inte ett bevis, men mycket tyder ju på att de här runorna, de har kommit från Hassela till USA, till Minnesota. På något sätt har de hamnat på en sten som Olof Oman sen hittar. Olof Oman, han kom ju också från Hälsingland. Han kom från Forsa. Och om han kände till de här runorna, det vet vi inte riktigt. Det kan vara han som har ristat dem som någon sorts skämt så där, som kanske sen blir lite för stort. Eller också är det någon som har skojat med honom. Det vet vi inte än, men det ska vi försöka ta reda på. Och sen har ju ni, vi tar nästa bild också, hittat ytterligare tecken här i Ersmalsgården. Till exempel de här två, som ju måste vara två runor. Det där är en variant av det som finns på tårtan. Fast med två streck istället för ett. Det är inte säkert att det här står för A då. Det kanske är en annan runa, det kanske är O. Och ett S. Så vem som står, vems initialer det där är, det skulle jag också väldigt gärna vilja veta. Så jag hoppas att ni fortsätter att leta runor, att ni fortsätter att tyda de här runorna och också ta reda på mer om de här personerna som har skapat de här inskrifterna, för det är fruktansvärt intressant. Så jag tackar så enormt mycket för att jag fick komma hit och för att ni gjorde den här upptäckten. Tack!